Ja, vad står det jump på den där? Jag har aldrig hoppet försvinna. Never let the jump disappear. Det var jättekonstigt översatt. Klockan är 12, dags för Lysklippets egna julkalender. Yes. Det den här julkalendern går ut på är att vi ska samla in så mycket pengar som möjligt till Musikhjälpen, eller hur? Yep, stämmer bra det. Det gör vi tillsammans med våra gäster. Det stämmer, igår gästades vi av Odlings-TV. Med denna sak under varje tak. Paraplyk. Paraply under tak. Ja, men det regnar mycket hemma hos dig. Tydligt. Och idag så gästas vi av Simon Sion, som är känd från Idol bland annat. Och artist som gör massa bra musik. Kolla in hans musik på Spotify, tycker ni ska göra. Vi ska göra en sån här jullåts-challenge idag. Det är du och Simon ska få göra det. Och så har han ju även med sig en gåva till Musikhjälpen. Japp, yep. Och det enda ni behöver göra för att vinna eller bida för den här på Tradera är att följa länkar nere som går till Musikhjälpen där vi har lagt upp Simons unika, fina tröja. Mm. Som ni ska bida på. Som ni ska få se alldeles strax när den ser ut. Den är väldigt fin. Nu är det dags för dagens julrim som ni ska gissa på här nere i kommentarerna. Jajamän, och ni följer väl oss på Instagram, för det är där vi gör shoutouts till alla som svarar rätt på dagens julrim då. Så gör vi en shoutout imorgon. Dagens julrim är skriven av Trollet Eriksson. Den är inte stor, men ej heller liten. Den kan hålla dig ajour och bli favoriten. Swipa på denna, men glöm ej bort verkligheten här. Verkligheten här där jag är. Ja. Har någon över det? Tyckte det var ganska lätt faktiskt. Alltså du visste det då? Ja. För du ser facit här. Nej, men ändå. Jag tror ändå jag ska sätta den ändå faktiskt. Se till att gissa i kommentarerna så kan ni få en shoutout av oss på Instagram. Förutom att då följa oss på Instagram och kommentera era gissningar på det här ljudrimmet och allt det här roliga, så har vi även någonting alldeles magiskt som händer på slutet av det här klippet, eller hur? Japp, vår egen trubadur kommer att spela någon liten julåt. Mm. August Gren, som är singer-songwriter och artist, han ska göra en tolkning av en låt som heter God Rest You Merry Gentlemen. Nu kör vi igång! Idag har vi en ny eminent gäst, artisten Simon Sion. Ja, visst, tja. Hur är läget? Det är strålande. Ja. Tomteluva på. Snyggt. Brukar du fira jul? Ja, gärna. Det är nice. Maten. Jag är från början från Finland, så det är liksom finsk julbord med lådor och allt som gäller. Liksom. Vad är finsk julbord? Det är potatislåda, ja, julskinkan då såklart. Inte kokad utan i ugnen. Och leverlåda. Rotmoslåda, kålrotslåda, varmrätten liksom. Låter bättre än svenska julbollen med en korv och köttbullar. Och... Ja, ja alltså, det där finns ju också, men det är ganska mycket fokus på de här så kallade lådorna som liknar lite gratäng. Några jullåtar då? Ja, jullåtar. Nej, inte så mycket finns. Jo, ja, det finns några favoriter på finska också. Får man avtår det ut? Sätter du på pressen annars. Koska meillä on joulu, juhla armas lapsien, eikä rasita koulu, syyt on olla iloinen. Ah, vad fint, det har ni direkt från Simon. Oj, oj, oj. Idag har du en gåva som vi ska presentera, som ska ta fram. Och den här gåvan då, går då till någon lycklig vinnare för Tuffingen mot Musikhjälpen. Ja, så alla pengarna i samma mängd går då till Musikhjälpen. Ja, och vad är det du har där? Jag kan stolt presentera det här. Det är så att det är från min frus klädmärke, Annika Sion. Så hon har gjort den här, handmade in Norrland så att säga. Cool. Tie-dye love by AZ heter det märket. Det ser lite trippigt ut. Alltså. Ja, den är väldigt... Sverige, ja, ja visst. Den är väldigt trippy. Och jag har ju gått mycket i hennes kläder och diggar dem som tusan. Så folk har gillat det också. Så det känns... det känns kul att få ge bort på sånt här. Vad tror du om att signera den här? Ja, det är det. Jag kommer ju förstöra den med min kråka någonstans. Men ja, det kan jag. Varsågod. Känns som att det är väldigt limited. Ja, jo, det finns bara en. Jaha, ja, ja. Men då så, oj. Såklart andra, men en som ser ut så här då. Alla medel, stora som små, bidrages tacksamt emot för motverka trafficking. Ja, det känns som en jäkligt, jäkligt bra grej. Mm. Visar ut den här fina signaturen. Ja. Här ser ni, så här. Ja, lägger vi här borta. Vi har en challenge idag. Ah, shit. Med jultema. Vet du vad det är?
Jag har ett litet hum, men jag... Ja. Moderaten har förberett allting. Moderaten, vad är det för julgrej vi ska göra? Har du koll på det? Jullåtar! Jullåtar! Hör du det? Yes! Ja, det är ju en guilty pleasure, alltså. Det är det ju. Tre var det, ja. Så ska vi gissa till. Jag låter gästen börja för Simon, säger jag. Du får börja. Alltså, jullåtar är ju... Det är magiskt. Det är liksom... finska jullåtar som kommer åt helvete. Det är... Nu kommer den på finska här, Robby. Okej. Ja. Akta dig. Du gråter inte bättre. Du är inte bättre. Truta. Va? Jag berättar varför. Jultomten kommer till byn. Det var ju två ihopmatcher av allting. Känns som ska komma kunna det här. Och det är akta dig. Jag ska akta mig för någonting. Ja, akta dig. Du gråter inte bättre. Du är inte bättre. Truta. Jag berättar varför. Jultomten kommer till byn. Gröt. Nej, jag vet inte. Vad kan det vara? Någonting gråter. You better watch out. Uh-huh. You better not cry. You better watch out. Ja, visst. Visst. Jag borde kunna. You better not pout. Truta. Så det var ju bra. Hello empty glass, blow the glasses and let us be the fun. A little time, we live here with much effort and a big trouble. Det blir jävligt konstigt när man... Ja, men hej tomte gubbar. Ja! Ja, visst. Kanske inte ska nynna direkt, det är bättre att först bara läsa. Jag vet, men jag vill ändå igen mig själv. Tack, ni är ju först i jävligt. Annars är det bara rakt och så här, hello empty guys, blow the glass and let us be fun. A little time we live here with much effort and big trouble. Det hade ingen kunnat gissa till i vanliga fall. Men jag fattar att vi ska nynna. En liten time. Ja, men det var bra. Ja. Det är ganska så här svår... alltså gammal engelska är de här också, så det är liksom... Alla kommer att få nynna. Google Translate diggar inte. Okej. Okay. Jag nynnar inte nu då. Nej, börja med vanen då. Kom på här. Förra julen gav jag dig mitt hjärta. Men nästa dag gav du den bort. Last Christmas I gave you my heart. Ja, visst! And the very last day you gave it away. Ja, det är jättebra låt. Ja, visst. Den kunde jag direkt. Yes, ja, yes. Mycket bra. 10 poäng. Ut i kant nu. Det är inte många lappar kvar. Christmas, Christmas, glorious Christmas. Gloss over white forest. Heaven crowned with sparkling lights. Shining balls in all the house of God, song, which is singing from time to time, eternal yearning for light and peace. Sjunger från tid till tid, eviga stunder, jul, strålande jul, va? Ja, ja. Fan, tror du den? Tror du på grund av jul i början kanske? Nej, tid till tid, from time to time. Jul, strålande jul. Fan, vad bra det här var. Okej, nu kommer det här. Light a candle and let it burn. Never let the jump disappear. It's dark now, but it's getting brighter again. Tänd ett ljus och låt det brinna. Never let the jump disappear. Det var jättekonstigt att säga. Helt underbart. Det där var en lite trickig grej där. Hon lagt igen. Så det kan ju vara the jump. Jo, men det var lite långsökt då. Det går, nu är det en kvar, för att se vem som vinner då. Åh, värdet utanför är skrämmande, men Nellen är så härlig. Eftersom vi inte har någon plats att gå, låt det snöa. Ah. Ja, du är helt rätt på det. Det är från en engelsk weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Är det Frank Sinatra som sjunger det? Är det då? Ja, det är han. Frankan. Han har nog gjort den versionen, han är garanterat. Ja, det har han säkert, och det är den här jag känner igen. Den tog du! Ja. Du vann det här! Simon, du vann! Ja, men vi har ingen förlorare, som jag inte brukar säga, vi är alla vinnare. Ja, vi är alla vinnare. Tack för en skitbra kamp. Ja, men... Vi har ingen vinst. Tack själv. Vi har ingen vinst. Vinner din sin är äran. Vinsten får vara här alltså. Ja, men då drar jag. Ja. Nej, inte än. Då ska vi fixa upp den här jättefin skinna. Vad heter market nu igen, sa du? Tie-dye love by AZ. Så följ instruktionerna här nere och donera pengar med musiken på Trafficking. Vi är tillbaka imorgon. Glöm inte att följa oss på lunchklippet klockan 12 för en ny
rolig gäst. Kan vara en artist eller radiopratare. Får vi se nästa vardag klockan 12. Och Simon, var följer vi dig någonstans? Kan gå in på Instagram. Simon Sion Official. Där lägger jag upp allt mitt. Ge lite kärlek åt Simon. Tack. Och kommentera gärna vad ni tycker om det här klippet. Och om jag ska fortsätta hålla på med julrim som är helt... jag ska försöka bli bättre. God jul där ute. Hej hej. Go jul. Glöm inte att gissa på dagens julrim nere i kommentarerna. Så kan ni få en shoutout av oss om ni har rätt. Ni ser julrimmet på skärmen och nere i beskrivningen. Och glöm inte att följa oss på våra sociala medier. På YouTube, lunchklippet. Prenumerera, likea och hela biten. Viktiga saker. Varför är det viktigt att följa oss då? För imorgon har vi en ny gäst. Och det är ingen mindre än Pimpina. Vad var det du sa för någonting? Så, skick god jul, ha en ispuls. Det blir kul. Det blir ska vi göra en julrims-challenge tror jag. Oh ja. Ja, det är ingen jullåta då. Utan då är det julrims som gäller. En av mina landsmän kom hit. Ja, just det. Men nu är det äntligen dags för August Gren att tolka God rest you merry gentlemen. Syns imorgon. Gör vi. Hej då. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. For Christ the Lord our Savior was born on Christmas Day. To save us all from Satan's power when we